Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny custom map här på min kanal. Jag tror inte att den är ny, men den är ny för oss i alla fall. Den heter 8 Portals och det står ingenting om den här. Men det står i alla fall en startknapp eller en start sign, så vi trycker på den då. Oh, nej! Ah, jag sitter fast! Jaha, det är någon sorts startskärm. Welcome to the 8 Portals. Du måste hitta alla emeralder. Jag översätter det här samtidigt. You have to find all the emeralds. In the portals. I varje portal är det olika världar. I portalerna är det olika världar. I alla portaler eller alla världar så finns det 8 emeralder. Okej. Okay. Kan du hitta allihopa? Ja, det återstår att se det, gott folk. Det återstår att se det. Ska vi se. Får vi starta här nu då? Jajamän, nu fick vi starta. Kan vi äta här? Nom, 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 nom. Your game mode has been updated to adventure mode. Oh, katt! Miau! Oj, herregud. Nej, sätt på ljuset igen. Så, ska vi se. Det här är då anta portalerna. Nej, kan jag inte hoppa? Nej, det är för att det är glas där. Okej. Okay. Är det glas på alla här? Glas på den här då? Nej, den här kan jag hoppa in i. Ohohoho! Mechanical room! 8, här är en emerald. 8 emeralder ska jag hitta. Okej, okay, let's do this. Boop. Hey! Oj, shit. Det var en till! Nej, men seriöst. Är det så här lätt att hitta emerald? Nej, vänta det. Är du en emerald? Är du en emerald? Är du en emerald? Är du en emerald? Du var redstone, ja. Är du en emerald? Nej. Oj. Är du en emerald? Nej. Ah! Oj, jävlar vad rädd jag blev. Ah, jag trodde det var... Your game is muted? Nej. Nej, det är det inte. Mitt game är inte muted. Vad är det här? Kan jag tända er igen? Ja, jag tänder er igen. Kan jag döda er? Jag vill ha... Varför är det en massa... Varför är det en massa sån här överallt? Åh, gud vad mörkt det blev. Tänd igen. Jag vill hitta alla emeralder. Eller vänta nu, är det fler rum? Ah, det är fler rum! Okej, okay, ska vi se. Bort med dig. Jag undrar om man får emeralder ifall man dödar de här. 8 portaler. Ja, det här kommer vi inte bli klara med idag. Men första avsnittet är det... Nej, det blir inte. Första avsnittet idag. Första avsnittet blir i alla fall idag. Jag trodde jag skulle få någon sorts emerald när jag dödade de här. Det fick jag inte. Inte än i alla fall. Man kanske måste döda alla. Ja, men stå still så jag kan slå dig. I kill you! Så. Man kan mangla här i detta. För detta är 1.9.4. Så. Det hände inte ett skit. Nej, okej. Vad hände här då? Det är en massa ljud. Äckliga creepers. Ah! Är det en... Vad är det där för ljud? Betyder det att jag gjorde rätt nu, eller? Nej, det betyder inte alls det. Får? Creeper? Ko? Nej, det där var inte creeper. Vad var det andra för någonting? Får? Zombie? Ko? Creeper? Okej. Okay. Får? Zombie? Ko? Vad sa jag sen? Creeper. Det mekaniska rummet. Nu då? Är jag klar nu? Får. Zombie. Ko. Creeper. Fan, är det där? Draken eller? Är det här en drake? Det var världens minsta drake. Det finns ju riktiga drakar, men varför har de inte lagt in det? Ah! Vi är så bra! Ja, ah, det är inte så bra. Det var inte så jättesvårt i och för sig. Oh, emerald. Tackar, tackar. Ska vi göra dynamit här, eller? Gunpowder och... vad står det här? RVSA... Vad står det? RVSA... R... Är det ett U eller ett V? RVSANHGAU. Ingen aning. Vad händer ifall vi klickar på de här då?
The mechanical room. Det här var fan ett coolt rum alltså. Oj, hej då. Okej. Hopp. Hur många? Ah, oh, nice där. Nu har vi 5 emeralds. Ooh. Jaha, men då ska vi göra dynamit. Let's do this. Hur gjorde man dynamit nu då? Nej. Är det där rätt? Jag kommer inte ihåg hur man gör dynamit. Vänta. Låt mig tänka. Så här är det. Så gör man dynamit. Fast vi måste ha någonting och... Vänta, vi har ingenting att... Tända den med. Vad fick vi där? Fick vi någonting här? Nej. Okej. Ja, sätter vi den där. Ah! Okej. Den funkar. Easy peasy lemon squeezy. Men vad är det här? Är det samma som här inne? Man ska hitta något sånt där när man gömmer olika ord. Vad heter det? När man blandar bokstäver så att det blir ett annat. Ja, jag kommer ihåg. Ja, vi går vidare. Ingenting här. Jaha, okej. Very, very nice. Time add 2000. Vad händer då? Blir det natt då? Nej. Blir det inte alls det? Oh! Överallt! Nej! Yeah! Vad händer nu? Vad är det? Någon trap. Vi har typ hittat alla emeralder. Jaha! Nu förstår jag. Det här är... Kan det bli mörkt, tro? Jajamän. Det här var fan smart, alltså. Fast kanske lite väl enkelt. För den här ska gå igång nu. Den här ska ju aktiveras på natten. Eller är det jag som är dum? Ska inte den här... aktiveras? Eller aktiveras den på dagen? Nu! Nej. Men varför går den inte hela vägen fram? Vad är det här? Kan jag klicka på någonting här eller? Jag kan inte klicka på någonting här. Den är... Går inte... Vänta nu. Måste jag använda de här i alla fall? Gao San Sangr. Vad står det ens här? Sluta nu. Ge mig. Det står hus. Hängvars. Warning. Nej, det gör det inte alls. Man ska säkert inte använda den till någonting. Då var det inte så lätt som jag trodde. Nu! Varför blev det så nu helt plötsligt? Ja, det skiter jag fullständigt i. Nu är vi klarade i alla fall, så jag är nöjd. Åh nej, vad hände där? Det är en emerald. 2 emeralder. Det är de sista emeralderna. Ska vi bara hoppa in där då, eller? Oh, easy peasy lemon squeezy. The yellow portal is now open. Ah! Quick teleport. Hur gör man? Kan jag trycka på den där eller? Jajamän. Oh, så den öppnar en. När man är klar med... Nej, det är typ inte gå in igen. Så när man har gjort en, då öppnar den en annan. Oj, nu hoppar jag fan in här. Ja, jag ska ju hit ändå. Men, kunde vi inte lägga av oss emeralderna någonstans? Ja, skitsamma. Mechanical room. Det var ett trevligt rum. Speciellt det där med den där första. Här är den emerald till. Den där första när man skulle klicka vilka ljud det var. Det tyckte jag var roligt. Det var smart, var det. Jag gillar när saker och ting är smarta.
Kaktus. Ska anta att vi ska trada till oss en kaktus. Jag har absolut ingen aning, men eftersom det var en kaktus där så... Jag vet inte faktiskt varför vi ska trada till oss en kaktus. Vi har ju kaktusar... Nej, just det! Vi kan ju inte... Oh, vi kan ju inte slå på någonting. Ha. Hey, put my water back! Förlåt, snodde jag ditt vatten? Vi lägger tillbaka ditt vatten så. Är du nöjd nu? Är du nöjd och glad nu? Förlåt, det var inte meningen att snod ditt vatten. Vad händer ifall vi dör? Oh, emerald! Vi ska alltså... Var det 8 emeralder i varje? Jag har hittat 4. The yellow portal is now open. Den har ju varit öppen ett tag nu. Vad händer? Jag försöker. Hur ska jag hjälpa dig? Hur vill du att jag ska... En stick. Ska vi ta och göra sticks utav de här då? Är det de vill? Vi gör en stick utav de här. Så. Fan vad cool karta. Det här är en riktig custom... Vad händer här idag? Verkligen så här... Tänka karta. Vad vill du att jag ska göra? Vill du komma ner eller vadå? Det är oklart. Vad heter du då? Kaktus sand. Ja, så. Jag hoppas att vi ska trada nu. Så vi inte bara tradar bort massa saker i onödan. Grejen är att om jag sätter ut de här sakerna. Får jag tillbaks dem då? Jag kan hjälpa dig, men jag vågar inte sätta ut sakerna så det blir fel. Fast det måste de ha tänkt på. De måste ha tänkt på att man kan göra fel, eller hur? Finns det någonting där uppe? Nej, finns det någonting där uppe? Jag måste kolla igenom här så ser jag att det inte finns någonting som vi missar. Frågan är ju vad som finns här nere. Vad vill du att jag ska göra då? Ja, jag kan hjälpa dig. Jag kan ju... Frågan är om du vill att jag ska göra en stege åt dig eller om du bara vill att jag ska bygga mig uppåt. För i sådana fall kan jag bygga mig uppåt här. Nej, jag kan inte sätta ut någonting här. Okej. Jag kan faktiskt inte sätta ut någonting här. What is this sorcery? Den kan jag inte heller sätta ut här. Kan man bara sätta ut dem här på... Nu tar jag tillbaka ditt vatten faktiskt. Du behöver inte den ändå, säger vi. Behöver du vatten? Men kaktusblock kan jag sätta? Jag kan inte sätta det här blocket någonstans. Vad är det här för någonting då? Åh, sånt här vet du. Jag blir ju tokig och sånt här. Där är det glowstone. Can you help me? Can you help? Ah, vänta nu. I need help with a missing block. Tänkte jag inte på sånt. Yes, ibland så går det så lång tid. Så känner jag mig så dum. I need to help with a missing block and with weed. There is a missing block in the desert. Could you find it and fix the desert? Jag vet vart det är. Här borta. Boop. Nej. Jajamän. Så. Nu då? Men jag har ju hjälpt dig. Aha, weed också. There are dead bushes. I hate dead bushes. Craft yourself a hoe and cut them. I will give you emeralds. Okej. A hoe? Då måste vi crafta. Ja, men herregud vad du klagar på ditt vatten! Du får tillbaka vattnet. Så. Vi måste crafta en... Nej. Så vi måste crafta en hoe här. Nej, fel. Där. Nu ska vi se. Boop. En.
2. Finns det några mer dead bushes här eller? Där borta är en rackare. 3. Boop. Ah, kolla här. Dun, dun, dun. Easy peasy lemon squeezy. 8 emeralder. Nu då? Jag trodde jag var klar där, men det var jag faktiskt inte. Okej, okay, help me. Alltså jag har ju gjort det där missing block och weed och skit. Har du något intressant att säga då? Jag har ju hittat alla emeralder nu. Borde inte kartan vara klar då? Jag tar ditt vatten igen. Kan jag dricka upp hans vatten? Ja, det kunde jag faktiskt. Jag är ledsen. Du kan få nytt vatten. Nej, jag kunde inte ta nytt vatten. Jag vet inte hur vi ska komma tillbaka. Finns det någon tillbaka-knapp eller något? Vi kan kanske dö. Vad händer ifall vi dör? Så. Nu har vi hittat alla emeralder. Nu, den här är öppen. Den här är stängd. Stängd. Stängd, stängd. Stängd. Men skojar du eller? Vad är det vi ska göra då? Varför känner jag mig så dum? Ah, nej! Aha, jag trodde det var åt andra hållet. Det var fel. Ja, då hoppar vi tillbaka in i den där gula kartan då. Jag trodde vi var klara där. Boop! Far Desert. Oj, herregud. Ja, jo, jag vet. Jag har drack upp ditt vatten. Det... Oj! Vad händer här? Ska vi göra någonting här? Nej, vet du vad? Jag kan inte hjälpa dig. För jag har redan gjort det en gång. Och nu har jag fått alla emeralder. Men nu berättar inte du vart vi ska någonstans. Tycker du är lite otrevlig faktiskt. Ska vi vidare här på något sätt, eller? Ska vi parkoura upp? Nej. Jag har ju fortfarande... Kan jag slänga ut alla emeralder till han? Så. Ah, skojar du eller? Nu funkar den! Quick teleport. Ja, jag vet inte varför jag skulle ge han alla emeralderna. För jag har dem här. Ah, det var kanske bara ett sätt att plocka upp 8 emeralder i kartan. Den kanske inte kände av att jag tog dem från kistan. Ja. Oh. Så superkorkat. Den blå portalen är öppen med squidskåd. Men gott folk, det här var alltså den första det första avsnittet av 8 Portals. Då har vi gjort 2 portaler. Ja, det har vi faktiskt gjort. Gott folk, glöm inte att lämna en stor fet tumme upp på skärmen här nu. Så ser ni min lilla ikon till vänster där. Klickar ni på den så prenumererar ni på min kanal. Det får ni jättegärna göra. Så ni inte missar nästa avsnitt av 8 Portals. Det kommer åtminstone komma ett till. Om vi inte gör klart alla 6 i nästa avsnitt, vilket jag inte tror. Så 1, 2, 3 avsnitt till. Så ses vi imorgon i en helt ny video. Ha det bra! Hej då!